Vad roligt att träffa kronprinsen igen. Detsamma, Anette. Så fint att se dig. Verkligen. Jag tyckte det var bra det du sa där innan, Simon. Det var bra sagt. Skräckningskvällen. Ja, det kommer bli askul. Oh shit, sorry. ABC, I'm the alpha bitch, yeah. He refused to leave. Du svarar ju inte. Sara. Tjena. Hej. Vart? No, God! No, God, please, no! Strong, strong arms, I'm a present at all. Stop it. Get some help. Om, och bara om, Wilhelm inte klarar av pressen att ta över tronen. Den reservplanen är i så fall du. Nej, men om du inte lyckas övertyga honom så är det inte mer än rätt att allt kommer in i ljuset. Micke Eriksson. Det är inte så svårt att förstå var det kommer ifrån.